Hej hej och välkomna till GTA! GTA! Jag väntar faktiskt. Sorry. Oj. Åh, det är ju här inne ju. Det är ju GTA. Vi keep the pace här. Kitty pace. Inne på den här åka runt. Oj. Ah! Det där såg inte jag. Förbannad inte jag eller. Det var en Då var det nog inte så lätt som jag trodde. Åh nej. Hur ska jag kunna keepa min pace här nu då? Hopp. Det här kan bli lite intressant. Intressant som en fransk operasångerska i sina bästa år. Karven! Slåss ni? Jävlar, alltså jag slåssar med karven. Jag trodde jag skulle hoppa in i skylten där. Det trodde jag med. Nu har minimum speeding krisat. Ja, det gör ju det. En gång per varv. Karven! Flytta på dig nu, för fan. Jag kommer liksom inte riktigt förbi han, så jag ligger här bak och harvar. Men jag kommer inte i fattan här. Men jag dör ju inte heller, visserligen. Jag sprängs ju inte. Nej, det gör du faktiskt inte. Och det är ju ett plus. Det ett minus är att jag inte kommer om, och då kan jag ju inte vinna. Jag ligger precis hack i härlinen här. Oh, hack i härlinen. Ja. Men dela ett varv. Dela ett lap till efter detta. Det är fyra. Efter det här. Nej, totalt. Totalt. Ja. Nej, Karven, nu får du inskyld mig, men nu mår jag om dig. Jag slippade ett tag, och sen gick det över. Det gjorde jag. Ja. Du sov ett tag, sen gick det över. Ja. Oj, nu. Men alltså, nu. Kolla mätaren här nu. Funkar slipstim ens? Jag förstår inte. Du visslade ett litet tag i alla fall. För jag kommer inte förbi Karven, trots att jag har slipstim på. Alltså. Du hör slipstreamen, eller? Uh-oh. Jag hör att det piper här. Nu slippar jag rätt in i rabba på han här. Men nu törs jag inte. Ja. Ja, nej! Men nu går ju han och vinner här. Oj, vad det piper här. Nej, nu gick han och vann där. Ja, jag kom sist. Ja. Kan inte du sätta på typ catcha på slipstream och sånt så det faktiskt blir intressant? Det går inte att ändra sånt. Nej. Nej. Den slipstream var på. Jag slipstreamade, men det hände ingenting. Det visslade och det vart streck, men det hände inget. Men nej, precis det jag säger. Det hände inte ett skit. Nej. Men det är på, som sagt. Det sker inte någonting, ass. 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 Det sker inte någonting, ass. Nej, jag var precis bakom alla varven, men det hjälptes inte. Och vad var det där? Vadå? Var ni knuffas? Ja. Nu ser jag att det är streck bakom mig. Slipstream-streck. Det gör det, ja. Ja, det gör jag. Åh, herregud. Jag har ju min rosa motorhuvud inne i min bild här. Det här kommer jag ju aldrig komma ikapp. Varför håller jag på att köra omkull så här? Kör inte in i väggen så ofta som man bara stannar då. Fan vad jag driftade där. Det var skitsnyggt. Ja. Ja. Det kan ni tumma upp här och skriva en liten kommentar att fy fan vad bra du är på att drifta i GTA 5. Som inte går att drifta i. Ja. Nice. GTA 5. Kan inte ni krockas lite nu då så jag kommer rekap här nu då? Ifall jag hade kunnat krockas så hade jag gjort det. Ja. Men jag hinner icke i fatt. Det gör du inte det. Nu då. Nej, nu. Har Whippet fått softies och börjat prata norska? Var det någon som sa det eller pratar jag norska nu? Jag hinner icke i kapp. Roligt. Är det så som sker nu? Halleluja. Halleluja. Sing halleluja. I det gruva skarven. Sing här. Vad sa du? I det gruva skarven. Men Karven, ska du knuffas med softis? Han blir ju så ledsen. Knuffas med softis? Just det. Det var någon som skrev... Dagens titel! Knuffas med softis. Förra gången när vi körde det här. På min kanal? Nej. Det var nog min det också, tror jag. Det, då sa folk, men man får ju inte knuffas.
Men det här är inget race. Det här är ju det här är ju till för att knuffas. Det här är ju liksom PvP. Det är lite som att skjuta folk på ett skjutbana så att säga. Ja. Alltså ja, en skjutbana. Men på en PvP-bana så att säga. Ja. Han vinner igen. Jag kommer inte ifatt. Det är helt sjukt. Jag ligger på samma nu. Jag har legat exakt lika långt efter hela banan för jag kommer inte kapp. Jag bara för att jag krockade i början där. Ja. Det var lite udda. Vi tar en liten paus. Ja, vi tar en stor paus. Så där som. Jaha, jag pratar Pokémon här. Ja, nu är jag tillbaka. Kan du ta ett Pokémon och stoppa i fickan? Åh, det är kapp. Jag har kromad armbåge. Pokémon stopp i fickan? Nej, telefonen. Tänkte jag. Ja, tänkte du faktiskt. Där är Karven. Honom får vi passa oss här. Karven är orange. Han knuffas. Och den där kurvan kommer att bli svår. Såg du jag putta han? Oj. Och jävlar! Sprängdes wow! Någon? Vad var det? Nej. Nej, det kan inte varit någon som... Jo. Jo. Var det mitt... Var det mitt fel? Oh! Wow! Cool. Oh, nej, ska vi på vägen? Här kommer Karven. Vänta du, är det här? Kommer Karven. Nej, det är Barb. Här kommer... Aha, jag trodde det var en point to point. Det kändes nästan lite så. Som det, ja. Jag trodde vi skulle åka runt, sen blev det inte det. Då vart jag konfis. Runt. Nej, var ska jag? Oh! Den här kommer ju inte gå på varv 2. Fuck! Bam! Chef! Den där jävla röda hindret där! Ja. Vem är det som har satt ut den? Rockstar. Creator. Fucking jultomten. Ja, det är rött. Jag tycker det är fint. Det sätter ut här. Bam! Ja, jag vet inte. Haha, nu kanske jag vinner! Usch. Kanske. Det är roligt när Whippet ragear. Ja, fast Whippet får inte i hjärtat när han ragear. Vadå? Sluta nu. Nu kom jag varv 2. Jag var ju inte ens där borta vid flygplatsen. Du häckar. Ja, det står en bil här! For fuck's sake! Ja, det var min. Det var min sprängda bil, for fuck's sake! Mitt i Vegun. Hur kunde Karven inte sprängas där när han snurrar runt? Jag vet faktiskt inte. Jag frågar mig gång på gång. Hur är det möjligt? Hur är det möjligt? Du frågade också gång på gång. Ja. Det är oja. Hur är det med? Vad? Nej, nu kommer jag på sista varv här. Nej. Vad jag kommer att sprängas nu. Aj, vad är det pipor? Pipor? Oj. Oj, fan vad det piper konstigt. det här var jättesvårt. Här skulle jag åka på andra sidan egentligen. Vad jag? Oklart. Karven spektator. Måste jag i målen då? Är det målet? Hur är det möjligt? Tycker du om? Ja, det där var jättesvår. Jag tyckte inte om den här banan. Jag tyckte om den. Det var mitt fel att Voxved dog. Jag trodde jag skulle få Karven också, men det gjorde jag inte. Det här var lite udda. Man, liksom, det var som en startsträcka och sen var själva banan efter det sen. Så gick man in på banan, jo. Ja. Det är som att man startar i depån och drar iväg eller något. Jag är en liten fågel. Heter du som Roger? Heter Roger. Nej, nu har jag kappat upp. Kan jag kappa ner? Jag vill också kappa ner. Det gör man på H, tror jag. Ja. Nej, men inte gruffas det. Jag försöker kappa ner. Jo. Han vill inte. Kabbalainen. Frågar mig igång. Oj, vad ni puttas! Ja, det var. Han snurrar runt han lite. Shit, vad jag... Åh, så snyggt. Nej, men Karven, vad är det du gör? Det var väldigt snyggt faktiskt. Var det Karven som sprängdes? Oj, var det Karven? Det var Karven! Han knuffar mig och så körde han runt själv. Stackarn. Ja, du får skylla sig själv. Skyll dig själv. Gitten min. Nu ska jag inte åka in i den här förbannade. Nej, åk inte in i den förbannade. Lalalala. Oj. Helvete!
gör lite... Varför snurrar man på buskarna i det här spelet? Det gör du, ja. Jag frågar mig gång på gång. Ja. Hur är det möjligt? Varför snurrar man på buskarna? Jag säger som sist gången. Där tror jag har tittat på videon. Vadå? Hur är det möjligt? Hur är det möjligt? Typ stecken, frågetecken. Ja. Det betyder att man liksom så här nästan skriker i ilska. Och så står det bil i vägen igen! Ja, tacka fan för det. Nej, jag tackar dig för det. Oj, vad gör du? Ja, fick du smaka. Ja, jag vill inte smaka på det där. Faktiskt. Hur får man upp sin meddelande? Jag vill kolla mina meddelanden i det här spelet. Hur gör man då? Home tror jag. Någonstans. Och så går man in på social kanske. Så kollar man på sina... Jag är så koncentrerad på massa annat här. Akta för fan! For fuck's sake. Nu dör du. Nej, inte jag. Åh, nej! Inte jag. Det var Voxway. För han fastnade i ditt lik. Ja, det gjorde han faktiskt. Ja, det gjorde han. Rätt upp och ner. Tycker du? Vi kan nog komma överens om att jag är rätt så jäkla bra på det här. Kan vi inte komma överens om att den här meddelande knappen inte finns någonstans? Den är lite svår att hitta. 345 meddelande. Haha! Fy fan vad jag är bra! Nej. Jaha, okej. Jag hade en liten vimpel här och fladdra med också samtidigt. Jag fick ett litet meddelande där. Ja. Jag ska svara på det. Ja. Då är vi tillbaka till ett helt nytt race på din kanal. Kan du skriva klipp? Du kunde ju bara startat om. Nej, det kunde jag inte. Jag är inte sån. Vad hände där? Jävlar vad han får i sitt led. Jag kommer knappt nog få jag så full frys. Du hörde att det var det. Lite Stefan och Christer impression där. Det var det faktiskt. Ja, det var det. La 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 la
karven ditt gamle med här. Det överlevde han. Levde han över? Fy fan karven. Nej, han dogade. Han dogade. För att han, bara för att han skulle köra in i mig där så dogade han. Men då kom jag så långt baker nu då. Det gjorde du, ja. Jag kom så långt baker. Baker? Nu då. Då har du ingen som krockar ut det kanske i alla fall. Nej, men alltså du vet ju hur det spelet funkar. Det går ju inte att komma i kapp. Ha, stridsbagn! Stridsbagn. Bang! Stridsbang. Nej, men far åt fisken! Mor åt gröt! Far åt fisken! Det gjorde han ju. Ja. Kom igen nu då! Oj, drifting! Call me DK! Diddy King! Nej. Donkey wow! King. Nej! Det låg ett vrak mitt på väg! Nej, sluta! Nej, nu dör jag. Nu dör du. Hello! Det var karven som låg det så fan. Skit jag fullständigt i. Jaha, okej. Okay. Nu kommer jag kanske i kappan. För nu är jag ju död. Nu liksom, det spelar ju ingen roll vem det var som dodade mig så länge jag är död. Nej, det var, nej, men det var så jävla dålig stil. Sluta knuffas i race. Vad är det? De här racen går bra att knuffa i. Sluta knuffas i race! Ja, men jag får knuffa och folk får knuffa andra, men ingen får knuffa mig. För att då kanske jag sprängs. Nej, men sluta hoppa! Jaha, nu vinner han här, tror jag. Nej, det är en bana till. Nej, han är på ett sista varvet. Och ja. Målet är ju här framme. Nej! Väl. Eller gick han... Eller? Åh! Han kanske kommer precis... hoppa rätt in i liket där, kolla nu. Nej, det gjorde han inte. För... Han kanske Fick du punka? Nej, vad händer? Fick du punka? Nej, men alltså jag kom inte upp i speed när jag hoppade. Vad hände då? Jag tappade speed i luften och när jag landade så hoppade den där mätaren tillbaks. Så att jag sprängdes. Ja, för jag hörde ett sånt punka ljud bara... Psh. Ja, det är mycket möjligt. Fast jag späckade visserligen också, men jag hörde ljudet. Oh, nej.
Men om inte Voxway kommer i mål nu, förlorar han med då? Eller varför måste han köra i mål? Jag vet inte, jag. Ja du, jag vet faktiskt inte. Jag vann jag inte i alla fall. Så mycket kan vi komma överens om. Nu ska jag skriva i schemat här. Klipp. Ja. Och, tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en kommentar. En tumme upp. Glöm inte att prenumerera och kika in Whippens kanal, så kommer vi att höras imorgon. Ja, hej då!